saker med en sån här grej att det skulle vara okej att göra om och vara väldigt bra på den. Men jag är så... har typ de ovigaste händerna i hela stan. Så att det är liksom bara så här... det är bara pinsamt. Det är inte pinsamt och typ lite coolt, utan det är bara pinsamt. Just därför. Okej. En sak som har hänt sen sist är att jag är framför en vägg med högtalare i ett land som heter USA. Jag bygger olika grejer som man kan göra olika grejer med. Jag håller på att göra en popcornkatapult. Jag ska göra det här då. Ska alltid sätta i jordningen först. Det har jag lärt mig här. Kartongen kanske inte är vinnare. Men ändå! Nej, nu är jag trött på det här. Nu ska jag äta en burrito. Adjö.